Sådär ja, ge alla en chans att gå härifrån besvikna samtidigt. Det här, det är inte en pipa. Och det här är inte ett slut. Det här är en bild på min arm. Och jag vet inte om det syns längst bak, men Frank Herbert sa det att det finns inget verkligt slut. Det är bara där vi bestämmer oss för att sluta vår berättelse som är. Och jag har gått och funderat lite grann och kommit fram till att jag tycker vi alla jagar efter lyckliga slut i de här små berättelserna som utgör våra liv. Vi försöker hela tiden hitta det där lyckliga slutet. Och för att få den ekvationen att gå ihop så avslutar vi berättelserna där sannolikheten för ett lyckligt slut är som störst. Så vi springer genom hela veckan och slavar på jobbet och så väntar vi på helgen. För vid helgen där är jag kung i baren och allting blir jättebra och den varar för alltid. Och det är ju nästan sant. Men sen så här framåt söndag eftermiddag, då börjar den lilla klockan längst bak i huvudet och plinga och varna en att fan också, det var inte riktigt slut ännu. Det är ju måndag imorgon. Jag måste ut och slåss mot draken igen. Och det är ju samma sak med den där festen där borta. Eller det där jobbytet jag ska göra. Eller den där fantastiska konferensen jag ska gå på. Det är ju någonting som hägrar där borta och det blir mitt lyckliga slut. Men likförbaskat så är det ju så att sen kommer ju verkligheten och biter den i svansen. Och den här nästa säsong av Här är ditt liv, den fortsätter ju med sina ups and downs. Och ditt liv går tillbaka till det vanliga. Och vi tar ju med oss det här tänket ut i företagen, de organisationer vi jobbar i också. Många av de organisationer vi är i, som jag har jobbat i och som säkert ni har varit i, så gör vi det här i form av projekt. Vi drar igång projekt och så designar vi dem för att projektet ska få ett lyckligt slut någonstans där framme. Och när vi når det lyckliga slutet, då slänger vi ut produkten över staketet och så upplöser vi projektteamet och så tar vår kund sin vår produkt och så går de hand i hand in i solnedgången och lever lyckliga i alla sina dagar. Men du och jag, vi vet ju att så inte är fallet riktigt. Det är ju inte så, det tar ju inte slut där. För det kommer ju en dag efter det här också när tredjepartskomponenterna vi använder, de behöver uppdateras. Vi måste gå tillbaka till den här produkten och fortsätta lite till. Eller plattformen som vi byggde den på, den behöver uppdateras. Eller våra konkurrenter släpper något nytt och ännu fräckare, då måste vi också gå dit. Och så måste vi stå där på tå och så vara lika hungriga och sugna på att ge kärlek till våran produkt som vi var den där första dagen efter projektstarten. Det tar inte slut helt enkelt. För ungefär 40 år sedan så tog Pew Roberts fram en modell för projektarbete som hjälper oss att förstå hur projekt bemannas och vad de kommer kosta, hur lång tid de tar och så vidare. Och den här projektmodellen, det är en systemdynamikmodell som har hjälpt mig genom livet rätt mycket. Det här är en väldigt förenklad variant av den och det den säger det är att vi har en del arbete som vi ska göra. Och så har vi en hög med arbete som blir klart. Och så har vi en process däremellan. Och det är ett litet timglas på den också som visar att den här processen tar lite tid att göra. Så vi har en backlog och vi har någonting som blir klart. Känner igen er det? Det är en process som ni jobbar efter också kanske. Men sen kommer det ju någon slags svart magi. Om jag trycker en gång till på knappen här så händer något magiskt. Och det dyker upp en till jävla låda ner där det står arbete som vi behöver göra om som vi inte har hittat ännu. Undiscovered rework. För det där första, det byggde ju på arbete som vi gör rätt från första början. Men det är ju inte allt som hamnar där. En del blir ju tokigt. Det åker ner dit istället. Och det kan ju vara saker som att vi har missförstått något krav. Eller att kravan kanske missförstod något behov. Eller att vi satt och utvecklade två komponenter till den här lösningen på olika håll. Och så testade vi inte dem ihop riktigt. Vi tyckte de var klara och vi rapporterade som klart till vår projektledare. Men i själva verket så när vi satte ihop det och testade så visade det att det här var inte riktigt klart. Det är någonting vi måste göra om. Och då har vi någon slags process där vi upptäcker det här undiscovered rework. Där vi upptäcker problemen. Och det kan ju vara att vi börjar testa sena integrationstester. Eller i värsta fall så är det här att vi upptäcker problemen ute i produktion till och med. Riktigt illa. Men då hittar vi någonting och så dyker det över hit och så har vi helt plötsligt upptäckt att vi måste göra om någonting. Det var ju ett problem. Vi har ju ganska många problem som vi inte känner till antagligen, men ett av dem har vi i alla fall hittat. Och så ska vi planera in det med arbetet som vi ska göra i övrigt.
Och helt plötsligt så har vi två källor till arbete. Det är dels är det någon verksamhet som sitter och vill att vi ska göra saker. Men sen kommer in saker bakvägen som vi ska förväntas göra också. Och det här är inte så kul. Och när jag frågar, visar den här modellen för olika personer och frågar om hur mycket av ert arbete kommer härifrån och hur mycket kommer från verksamheten. Så brukar svaret variera. Någonstans mellan 20-80% kommer härifrån. Och det är ju ganska mycket. Problemet är ju att när vi skattade det här projektet och fick det godkänt, det var ju den där biten vi skattade där uppe, där det står doing correctly. Här nere har vi ingen aning om hur mycket som finns. Det syns ju på namnet. Undiscovered rework, det är okänt omarbete som ligger där. Så vi kan inte göra det. Och det är ju ärligt talat inte särskilt hållbart heller att gå ut och säga att jo, men vi tror att det här kommer ta 100 mandagar plus 80 dagar till, för vi gör så jävla mycket fel i saker och ting så att vi kommer få göra om det en gång till. Så det var ju inte riktigt okej. Så vi måste ju hitta något sätt att hantera det här på. Att vi försöker testa saker snabbare. Så att den här loopen blir lite snabbare än vi brukar göra. Då kan vi ju rädda oss lite grann. Eller så kan vi vara väldigt överens om vad work done betyder. Så att vi alla har samsyn på det. Då blir det inte lika mycket fel heller. Och kan vi skapa feature team som gör sakerna själva så att vi inte utvecklar de här två komponenterna på olika ställen. Då minskar vi också risken för att det blir sena integrationsmissar och problem med det. Och det är det ju. Det är några organisationer som har kommit på det här med feature team. Så att, ja, men det kan ju vara ett bra alternativ till lösning. För då har vi samlat hela ansvaret hos ett team och de levererar sakerna ut i produktion. Men de teamen, de är inte heller helt fria från den önskan att hitta ett lyckligt slut. I de teamen, i de organisationerna, där har vi designat organisationen utifrån att varje team ska kunna få ett lyckligt slut. Och det finns ju förkroppsligat i den här definition of done-kolumnen som varje team har på sin kanban eller scrum-tavla. Där vi högaktningsfullt sätter våra lappar när vi tycker att vi är klara. Där, nu är vi färdiga. Men det vet vi också att det tar ju inte slut där heller. Den här produkten tar inte slut vid dan. Den fortsätter ju uppströms och nerströms och framåt och bakåt i tiden hur länge som helst. Nerströms en bit ner så sitter ju Anna på operations och undrar varför våra nya features suger så mycket resurser. Och ännu lite längre nerströms så sitter Anders med ett headset och försöker förklara för en kund varför vår produkt beter sig som den gör. Samtidigt som man då ur den här värdeströmmen fiskar upp vår lite blöta dan-lapp som har ramlat ner från tavlan. Det var ju inte klart där heller. För det var ju så som vi sa att saker och ting, det finns inte något riktigt slut på det. Och Goethe, han sa ju i sin Faust att Faust sa till djävulen, så här, nu måste jag läsa innantill för det kan jag inte utantill. Att om någonsin jag söker lättjans läger, nöjd och tillfred stå drabba döden mig. Kan du med lögn och smicker väcka en känsla här av självbehag och mig med jordisk njutning jäcka. Det var det då min sista dag. Det vadet bjuder jag. Det var alltså Faust slog vad med djävulen och säger att om jag någonsin blir nöjd, då är det dags för att komma och hämta min själ härifrån. När jag känner att jag är klar, då är det döden som gäller. Och lite så är det väl i våra organisationer och med våra produkter också. Att i den mån som vår produkt eller vår organisation når ett slut, så är det ju sällan ett lyckligt sånt. En produkt, den är ju färdig när ingen längre använder den. Om vi börjar planera för en färdig produkt, då planerar vi för begravningen för den. Och samma så, en organisation som är färdigutvecklad, det är ju den organisation som inte finns hos oss längre imorgon. Då är vi klara. Och det är klart att det är svårt för oss att hålla allt det här i huvudet hela tiden. Vi kan inte ha den abstraktionsnivån att se allting framför oss hela tiden. Vi kan inte se hela processen, vi kan inte se hela produktlivslängden. Men vi måste ju inse att de här begränsningarna, det är ju våra mentala begränsningar. Vi kan inte förväxla dem med verkligheten. Vi kan inte tro att bara för att vi inte kan se slutet i huvudet så kommer det ta slut där det här lyckliga slutet är. Utan vi måste ju planera för en morgondag också. Och planera för att vi går tillbaka till jobbet på måndag morgon och fortsätter att ge kärlek till vår produkt. Eller till vår vackra process. Eller till vårt underbara företag. Här är det slut. Eller?